När vi har fått vår nya cykel, förhoppningsvis i rätt ramstorlek, så kan man kontrollera att man sitter rätt på den och har rätt körställning. Och rätt körställning gör att vi sitter bekvämt och får ut rätt kraft. Sätt dig på sadeln, klicka i och kolla när foten är på pedalen rakt ner. Då ska du ha lätt böjt knä. Här har vi alldeles för stor vinkel i knäleden, vilket gör att man kommer bli ganska trött och vi kommer inte få ut maximal kraft i musklerna. Märker du att du sitter för lågt på sadeln, tar man helt enkelt och lossar skruven som håller sadeln, sadelstolpen, och sen höjer man i det här fallet ganska ordentligt så att vi hittar rätt höjd. Dra åt, kontrollera att den sitter ordentligt. När vi har höjt sadeln så sätter vi oss på igen. Vi klickar i pedalen och tittar. När sadeln är i botten, när pedalen är i botten, så har vi lätt böjt knä, lätt vinkel i knäleden, vilket gör att vi får ut maximal kraft i benen. Vi sitter bekvämt och vi orkar hela vägen. Nästa sak att tänka på är längden på cykeln. Avståndet från sadel till styre får inte vara för långt. Att sitta alldeles för utsträckt, då kommer du få väldigt, väldigt jobbigt för axlar och för handleder och rygg. Och inte heller bra att sitta för ihopkrupen och ha för kort avstånd. För då kan du inte spänna åt magen tillräckligt. När vi har hittat rätt körställning så har vi en naturlig position med en lätt böjning i armbågsleden. Och jag har en skön, bekväm böjning i höftleden, vilket gör att vi kan sitta länge och hålla positionen, få maximal kraft under lång tid. När du vill justera längden, avståndet mellan sadel och styre, så går det att skjuta sadeln fram och tillbaka i rälsen. Det justerar man med skruvar under till. Är det stora justeringar som behövs göras, så jobbar man med olika längder på styrstammen. Då får man helt enkelt byta den. När du har hittat höjd och längd, då gäller det bara att trampa och sitta rätt på sin cykel och njuta hela vägen till Mora.